kompisar! Välkomna tillbaka till Brookhaven idag! Hörrni, vet ni vad? Den här videon kommer att bli en alldeles speciell video, för ta och titta er runt nu. För så här kommer Brookhaven inte att se ut om bara en liten stund. Vi ska nämligen besöka Brookhaven fast under vatten. Alltså det finns alltså Roblox-spel som har gjort hela Brookhaven fast under vatten. Så allt det ni ser här runt om nu kommer snart inte se likadant ut, för det kommer vara massa vatten runt om. Så jag tänkte vi ska bara kika runt lite här nu, försöka memorera vad vi ska, vad vi kommer se helt enkelt. Så jag tänker så här, vi ska kolla lite på grocery storen här, vi ska se om det finns alla de här affärerna här bredvid, om polishuset finns. Och så tänker jag även att vi måste ju in i sjukhuset för att se om det inte finns den här läskiga övervåningen, vet, den här hemliga ingången här uppe. Men så vi tittar oss runt, vi ska gå till Fire Station, vi ska besöka allting där. Vi ska kolla hur bra det här spelet är under vatten. Men jag är så taggad, hoppas ni också är det. Tryck en tumme upp om ni är lika taggade som jag. Så nu drar vi in i det här Roblox-spelet som är Brookhaven under vatten helt enkelt. All right, hörni, då är vi inne i spelet. Man börjar alltså över land, men vi ser ju lite små saker sticka upp. Vi ser motellet, vi har bergen här borta, alltså, och här har vi den här bågen också som är. Det verkar lovande. Vi tar och dyker i direkt för att se, hörni. Okej, okay. Så rakt ner. Åh, här har vi ju start. Vänta, varför simmar jag upp och ner? Ser ni det? Simma med ansiktet upp. Ja, det är bra att veta ytan uppåt. Vi har alltså start, vad säger man, torget här. Och det verkar likna lite andra färger. Men rakt till vänster då ska ju faktiskt våran kära polisstation ligga. Och det ser vi att den gör också. Alltså, kolla här nu. Vänta. Det är ju exakt... Va? De har alltså gjort exakt likadant. Vi har rummet där, vi har lite pistoler. Vi ska se cellerna. Hur ser de ut då? De är precis likadana. Kan vi till och med stänga? Nej, man kan inte stänga in sig. Så där är en liten skillnad. Vi ska se. Men de här har de då också vänten upp i taket. Jag får zooma in så. Vi zoomar in där. Simma upp din gamla get. Åh, det är lite svårt eftersom det är vatten. Alltså, okej, de har till och med ventilen i taket, hörni. Alltså, det är en så sjukt nice kopia. Så polishuset får en stor tumme upp. Vi drar vidare, hörni. Vänta. Kolla, de har till och med bebisarna som de har på sjukhuset. Oh my lord. Vänta, kolla på det här. Vi ska bara ta en snabb titt utanför. St. Luke's Hospital. Det ser precis likadant ut. De har till och med bilarna utanför. Dock lite fikantigare än man är van att se dem. Men den stora frågan, hörni, är om de har den här hemliga, läskiga ingången här. Ja, det har de. Kolla. De har till och med de här stolarna med den här guckan. Ser ni det? De har den här lönnutgången där också. Har de sprutan? Nej, det kan de inte. Jo, de har sprutan. De har till och med giftsprutan där i. Okej, så vi måste se. Vi tar ett varv runt bara för att kolla. Har ni spelat det här spelet? Har ni alltså varit i Brookhaven under vatten? Och vad brukar då ni göra? Skriv en kommentar ner i kommentarsfältet. Ja, de har pistolen ligger här också. Så att det, allt ligger kvar precis som det är. De har till och med gjort zombien som ligger här och ser läskig ut. Okej. Då vet vi i alla fall det, hörni. Så vi tar oss ut härifrån. Vi utforskar vidare. Frågan är... Vi ska också ta och kolla om man inte kan bygga ett hus. Så häng kvar hela videon, hörni, för att se om det ens går att bygga hus. Tror ni att det kommer gå? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Jag är osäker. Vi får se helt enkelt. Vi ska gå in till brandstationen och spana in den. Där ska jag ärligt talat säga att jag har inte varit så mycket i brandstationen i Brookhaven. Men alltså, varför simmar jag upp och ner? Alltså, det tycker det ser så kul ut. Är det när jag vänder mig? Ja. Jag är den enda som simmar med ryggen mot botten. Okej, så brandstationen ser också likadan ut. Vi ska snabbt kolla in, när vi ändå är här, kollar vi in kyrkogården också, hörni. Varför inte? För att se så att den också finns. Och det stämmer, hörni. Det är lite grumligare i och med att det är under vatten. Ser ni det? Man ser inte lika långt. Men vi har kyrkogården här också. Och en stor grej som jag också vill testa och kolla, det är ju om... Den nya campingplatsen finns. Ja, den tror jag faktiskt inte är här inne. Men man vet aldrig. Jag hoppas.
Så det här får bli liksom en upptäcksfärd i den här videon för att se vad som finns och inte finns. Men vänta, nu håller jag nästan på att gå vilse här också. Jag tror att det är hitåt. Det är så svårt att se när det är så här mörkt. Okej, här ligger skolan. Perfekt. Så att jag tror att det är hitåt. Skolan ska ligga här nu, om mina beräkningar är korrekt. Här står Ace Captain. Tjena, tjena. Okej, vi ska se här nu. Har de hunnit lagt in campingplatsen här som var en ny uppdatering, då blir jag riktigt, riktigt imponerad, måste jag faktiskt säga. Vi ska se här nu. Om jag hittar... annars borde vi komma till sjön. Och det bör vi vara alldeles, alldeles strax. Hörrni, medan vi väntar, glöm inte att gå in på CaptainEmil.se för att hitta eran alldeles fina merch. Kepsar, hoodies, t-shirts, muggar till och med finns där inne. Så gå in på CaptainEmil.se för att hitta era egna härliga merch. Och har ni inte redan gjort det, glöm inte att prenumerera på kanalen, hörrni. Vi har nått 20 000 prenumeranter. Tusen, tusen tack för det. Nästa mål nu är givetvis 25 000. Så... tittar du på den här videon och inte prenumererar, tryck på knappen här nedanför. Här är vi nu vid lilla sjön, men den är ju också... jag tänkte säga sjön, eftersom det är under vatten så är vi ju i sjön. Det är kanske sjön som har svämmat över hela Brookhaven, jag vet inte. Men vi ska kolla här nu då. Så då bör alltså campingplatsen ligga precis här, om den ens existerar. Jag tror inte det, det ser inte så ut. De har inte riktigt hunnit uppdatera det här än. Vilket också kan vara förståeligt. Det var ju en relativt ny uppdatering. Så att ingen campingplats, då vet vi det. Check. Vi har resten, alltså vi säger skolan, vi har polishuset, vi har sjukhuset och så vidare och så vidare. Så resten av det fungerar och är precis likadant. Men hörni, vi har ju en spännande sak kvar. Och det är givetvis att kolla, finns det så man kan bygga hus i det här spelet. Så vi ska åka upp här nu på kanten. Där husen finns. Och se, kan man ens ha en tomt? Kan man ens bygga ett hus? Ingen aning faktiskt. Det vore ju så himla, himla läckert. Om inte annars kanske det skulle vara någonting de skulle kunna lägga till. Men vi får se. Vi ska kika. Jag simmar med huvudet i botten och kör dåliga bentag. Kom igen nu, Captain Emil. Vänta här nu. Vi kommer upp över ytan här. Vi måste kolla det först innan vi kollar de här husen. Vi ska se, vad finns det här uppe? All right. Vi kommer alltså upp över ytan nu. Ah, luft. Härligt, härligt. Massa bilar. Det finns tomter. Jag ser ingenting än att man kan skaffa en tomt. Men vi ska gå dit och titta. Vi ska kolla här nu först om det går att åka i de här. Eller om de bara är för att visa upp. Det är nog bara för att visa upp. Ja, okej. Så inga bilar i spelet. Vilket vore konstigt i och för sig eftersom det är under vatten. Men de har ställt upp alla bilar som finns i spelet. Alltså, det är så coolt. Så då finns det liksom alla olika, till och med de har ställt upp nya husbilen. Ah, nice. Frågan är, ja, den kan man gå in i också. Så de har gjort en, nej, kan man? Nej, det kan man inte. Jag trodde det. Nej. Okej, så man kan inte gå in i någon bil, inte ens i husbilen. Men de är uppställda, de finns här i alla fall. Så vi ska nu, hörni, som avslutning, gå ner och kolla, kan vi då skaffa en tomt? Kan vi då skaffa ett hus? Spänningen är olidlig. Frågan är då om jag hittar någonstans. Här är den. Ska kyrkan ligga här någonstans då? Eller har jag helt snurrat bort mig? Nej, den ska ligga här någonstans. Så ingen kyrka, va? Den har du missat. Men vi ser ju här också, hörni, det finns tyvärr inga tomter. Så man kan inte bygga hus i Brookhavens underwater. Men det skulle ju vara coolt om man kunde göra det. Vi har alltså kikat Brookhaven under vatten. Gillar den här typen av videos, glöm inte att trycka tumme upp på videon. Och prenumerera på kanalen. Skriv en kommentar om du vill se mig spela Brookhaven något mer. Kanske det vanliga Brookhaven. Eller om du har några andra tips på spel. Skriv det i kommentarsfältet. Tusen tack för att du tittat. Ha det bra. Hej då!